Kina, mittens rikens historia, del 1, det forntida Kina. Den här presentationen handlar, som du säkert förstår, om Kinas historia. Varför ska man läsa Kinas historia då? Ja, jag tänker så här. Vet du vad den här personen heter? Och vet du vad den här personen heter? Jag kanske är fördomsfull nu, men jag tror att de allra flesta som tittar på den här presentationen vet att mannen till vänster är Barack Obama, USAs president, i alla fall när jag håller på och gör den här inspelningen. Utifrån det kan du kanske gissa att personen till höger är Kinas president när jag håller på att göra den här inspelningen. Och det stämmer. Men hur många som lyssnar på det här vet vad han heter? Nu kan jag säga, eftersom jag har kollat upp det då, att han heter Xi Jinping. Men det här säger någonting om vår historia och hur vi, vad det är vi undervisar om i historia. Och vad vi känner till i vardagen. Just att vi har väldigt bra koll på USA jämfört med Kina. Och ur ett historiskt perspektiv är det lite knepigt, för Kina är väldigt, väldigt viktigt. För det första är en väldigt gammal civilisation, en av de allra äldsta. Och någonting som är väldigt typiskt för Kina är just den stora kontinuiteten i Kinas historia. Även om det också är lite överdrivet, i synnerhet i kinesisk historisk skrivning. Den kinesiska civilisationen är också en av de största. Alltså, skulle man fundera över liksom politisk historia och så, vilken statsbildning som är viktigast att känna till utifrån hur många människor som påverkas av dess beslut, då skulle ju Kina vinna utan problem. Under det kinesiska staten, så alltså i varje period av historien man tittar på, så lever mellan en femtedel och en fjärdedel av världens befolkning under kinesiskt styre. Så det är väldigt många människor som är med i den här statsbildningen och som påverkas av de beslut som härskarna i den statsbildningen fattar. Genom sin ålder och sin storlek har Kina också haft ett väldigt stort inflytande på andra folk och på hela världens historia. Men det här får ofta ganska lite utrymme i västerländsk historia. Och det är naturligtvis därför som jag gör de här presentationerna. För att lyfta in den kinesiska historien och göra den mer lättillgänglig. Det krävs några avgränsningar förstås. Går man in och börjar titta på kinesisk historia, så finns det förstås hur mycket som helst. Det är en väldigt lång historia, precis som alla regioners. Och lite typiskt om man börjar titta på kinesisk historia är de här dynastiuppdelningarna som vi ser ett exempel på här. Man blir snurrig bara man börjar titta på det. Ska försöka få någon ordning i det där. Några av dem kommer vi stöta på, de som jag har bedömt som viktigast av de här dynastierna. Dynastier, kejsarfamiljer, Kinas traditionella sätt att dela in sin historia. Men den här kursen, de här presentationerna blir förstås bara en översikt. Så att du får någonting, en slags referensram till den kinesiska historien. Att ha någonting att utgå ifrån om du vill gå djupare in och få en djupare förståelse för Kina. Fokus kommer att ligga på statens utveckling, framförallt det politiska då, men där ingår också även det ekonomiska och det kulturella och det sociala förstås. Det går inte riktigt att separera, men fokus ligger ändå på den kinesiska statsbildningen. Jag bör säga någonting också om översättningar av namn från kinesiska till västerländska språk. Det går inte att göra rakt av, utan man får använda olika transkriptionssystem. Och det jag har utgått ifrån här
när jag återger kinesiska namn på personer och orter är det som kallas för pinyin. Det finns olika sådana transkriptionssystem, men det är det som jag använder. Det här betyder att vissa namn kanske skiljer sig från hur det står i en del, framförallt äldre berättelser. Det här betyder att jag, när jag pratar om Kinas moderna huvudstad, så kallar jag det för Beijing och inte Peking. Och när jag pratar om den stora handelsstaden i södra Kina, så kallar jag den för Guangzhou, inte Canton. Men ofta så tar jag med, och inom parentes, den mer traditionella översättningen av namnet, ifall jag känner till någon sån. Om man ska börja titta på en historisk region, så kan det vara bra att ha lite koll på de geografiska omständigheterna. Och här har vi en karta över Kina med närområden, och jag tänkte bara peka ut några liksom hållpunkter. Här är några av de moderna viktiga städerna utmärkta, med bland annat Beijing i norr och Guangzhou i söder, Shanghai i öster och Chengdu i väster, och där har vi själva kärnan av Kina, så att säga, det kinesiska kärnområdet. Det finns några geografiska faktorer som är bra att känna till här, och en är floderna. Här uppe har vi Huanghe, eller Gula floden. Den livsgivande floden i norra Kina. Och sen har vi den här floden, som i västerländska böcker ofta brukar kallas för Yangtze-floden, men den heter egentligen Changjiang. Och den är också bra att känna till, för den delar liksom Kina i en nordlig och en sydlig del, och det är någonting som har en viss betydelse. Så alltid i fortsättningen jag pratar om norra Kina eller södra Kina, norra Kina, det är liksom norr om den här Changjiang-floden. Södra Kina, det är söder om Changjiang. Sen finns det vissa närområden som är bra att ha lite koll på också. Och det ena, det är det här i väster, den tibetanska högplatån, som utgör en ganska kraftig barriär mellan Kina och den indiska civilisationen. Det är ganska svårt att ta sig fram här, men det går att färdas norr om den tibetanska högplatån. Och där går också gamla handelsvägar. Där längs därmed går den här gamla sidenvägen, som är då Kinas handelskontakt med Mellanöstern och Indien också, för den delen. Kinas ena handelskontakt, som handlade över havet också. Sen uppe i norr här, så är det bra att lägga märke till Manchuriet i nordöst och Mongoliet i norr. Här i historisk tid så levde det olika nomadfolk då, som manchuer och mongoler. Och de har en stor betydelse i Kinas historia. De kan då interagera med det kinesiska kärnområdet på olika sätt, genom handel men också naturligtvis genom krig. Och lite typiskt är då att det kommer olika nomadinvasioner med jämna mellanrum in i Kina från de här områdena. Vet vi någonting om de tidiga kinesiska civilisationerna? Ja, lite grann. Först så kan jag säga då, den här indelningen norr och söder i Kina får direkt en betydelse. För går vi tillbaka och tittar på när jordbruket uppkommer i Kina och så kan vi se att man odlar på lite olika sätt i norr respektive i söder. I det ganska platta, öppna landskapet i norr, där funkar att odla vete. Medan i söder, varmare, fuktigare, så odlar man snarare ris. Och det är också svårare terräng i söder, det är bergigare, mer skogar och sånt. Det är svårare för en centralmakt att upprätthålla någon slags politisk militär kontroll där. Och det här betyder att
de här starka kinesiska statsbildningarna, de uppkommer framförallt i norra Kina från början. Och det är också där vi hittar den tidigaste kinesiska centralmakten, eller vad man ska kalla det då, som brukar kallas för Xia-dynastin, ungefär 4000 år sedan. Vi vet inte så mycket om den här Xia-dynastin. Det finns vissa arkeologiska rester som den här murdekorationen som vi ser på bilden här. Men vi vet väldigt lite om hur den här Xia-dynastin var organiserad. I vilken mån man faktiskt kan kalla det för en liksom, ja, statsbildning. Hade de verkligen så pass mycket kontroll? Fanns det liksom en stark statsmakt i det här väldigt tidiga Kina? Det vet vi inte. Så därför så går jag ganska raskt över till Xia-dynastins efterträdare som vi känner till lite mer om. Och det är Shang och Zhou-dynastierna. Som vi ser deras utbredning på kartan här. Här vet vi lite mer om dem. Vi vet att de var kungadömen. De hade alltså en kung. De här kommer alltså i tidsordning. Först kommer Shang-dynastin och sen så småningom så efterträds de av Zhou-dynastin. Men de här hade alltså en central härskare, en kung. Och de här rikena var organiserade ungefär, man kan kalla det för feodalism. Det här är ju ett europeiskt begrepp, europeiska medeltiden. Men det funkar ändå skapligt för att fånga in hur Shang och Zhou-dynastin var organiserade. Att kungen hade formellt sett all makt, men i praktiken så delade kungen ut makt till olika då feodalherrar, provinshärskare som fick styra över olika områden, för kungen kunde inte i praktiken kontrollera hela det territorium som han skulle styra över. Så han fördelade makten, och i det här avseendet så kan man säga att de här forntida kinesiska statsbildningarna är feodala. Vi vet också en del om deras teknik. De hade bronssmide under Shang-dynastin, och under Zhou-dynastin så utvecklade de järnsmide. Och det finns en föreställning som uppkommer förmodligen redan under Shang-dynastin, är någonting som kommer få betydelse i fortsatt kinesisk historia. Det kallas för Qianming, eller det himmelska mandatet, alltså den himmelska rätten att styra. Kineserna hade en slags religion med flera olika gudar, där man bland annat dyrkade himmelsguden. Man hade också en förfädersdyrkan. Det var viktigt att hålla sig väl med sina döda förfäder. Och kungen hade en viktig religiös funktion. Här, så det här fungerade som en slags kontakt med de här gudarna. Och en föreställning som utvecklas i Kina vid den här tiden, det är att kungen har fått sin makt av himlen, himmelsguden ytterst. Och det här går också att se i naturen, i vad som händer runt omkring. Kineserna tänkt sig att om det går bra, om vi får goda skördar och det är bra väder och stabilt och så, då är det ett tecken på att härskarens politik funkar och gudarna gillar honom. Men ifall det börjar bli problem, säg att skördarna slår fel eller det blir naturkatastrofer, jordbävningar till exempel, då var det ett tecken från gudarna på att någonting står inte rätt till med styret. Och det fanns då en idé om, det är egentligen då de här som skapar Zhou-dynastin som utformar det här. När de gör uppror mot Shang-dynastin och tar över, då säger de att vi gjorde uppror för att saker och ting inte funkade bra. Och nu, i och med att vi vann det här upproret och besegrade de tidigare kungarna och har blivit kungar själva, då är det ett bevis på att gudarna har givit oss det här himmelska mandatet, rätten att styra.
Och det här blir en tanke som finns kvar i Kina. Så att det kan vara rätt att göra uppror mot en härskare. Ifall man får tecken på, till exempel genom missväxt och sådana saker, på att gudarna inte gillar vad härskaren håller på med. Då kan man göra uppror, och lyckas man, då betyder det att ja, man har fått det himmelska mandatet och har rätt att upprätta ett nytt kejsardöme eller kungarike. Så det här himmelska mandatet återkommer gång på gång i kinesisk historia av olika härskare för att legitimera att de tar makten och att de upprätthåller makten. En annan sak som kommer vid den här tiden, det är det kinesiska skriftsystemet, som är bra att känna till någonting om. Det får också vissa konsekvenser. Du känner säkert till lite om det kinesiska skriftsystemet redan. Jag ska bara säga några korta saker här. Det kinesiska skriftsystemet är från början stiliserade bilder. Alltså bilder av saker och ting som man sedan har förenklat på olika sätt. Det här kanske inte alltid är så uppenbart när man tittar på modern kinesisk skrift, men går man tillbaka och tittar på hur det såg ut för länge, länge sedan, under forntiden, så kan man ofta se det här. Nu ska jag till exempel visa det forntida tecknet för måne. Så här såg det ut. Och då ser man ganska tydligt att det här liknar ju rätt mycket en månskära, va? Sen med tiden så har det här tecknet liksom stiliserats då, det har förändrats. Så efter några hundra år ser det ut så där istället. Och efter ytterligare ett tag när vi kommer till liksom, ja, i modern kinesisk skrift, så ser det ut så där istället. Så då har det förändrats ganska mycket, och vi kanske inte lika uppenbart ser att det är, vi ska föreställa en måne, men från början såg det ut som en måne. De här olika tecknen i kinesiska kan också kombineras för att bilda nya tecken, nya betydelser. Jag ska ta ett jätteenkelt exempel på det. Här har vi tecknet för träd. Det kanske man kan ana, det ser lite grann ut som ett träd. Det här kan man använda för att bygga nya tecken. Man kan till exempel slå ihop två trädtecken. Då får vi ett nytt tecken, och det står förstås för en skog. Och sen kan man slänga på ytterligare ett trädtecken, och då får vi stor skog. Och den här principen går naturligtvis att använda på mycket mer komplicerade tecken och så, för att skapa mycket mer avancerade betydelser. Men på det här sättet så kan man alltså bygga nya tecken i det kinesiska språket. Följden av det här är att det blir väldigt många tecken i det kinesiska skriftspråket. Det är nog omöjligt att ge en absolut siffra på det, för det här ökar också hela tiden. När jag kollade upp inför den här presentationen så hittade jag att man i de stora kinesiska lexikonen räknar med ungefär 47 000 tecken. Så många var de förstås inte på forntiden. Då kanske de var några tusen. Men i alla fall. Vad betyder det här? Ja, en direkt följd är att, ja, fatta om du ska lära dig det här skriftspråket. Det tar ett tag. Det är ganska svårt. Kräver mycket tid. Det är alltså ganska svårt att lära sig det här skriftsystemet. Det betyder att det är ganska dyrbart med läs- och skrivkunniga. Det är inte så många som kan lära sig det här. Till skillnad från till exempel det västerländska alfabetet på 28 tecken. Det är betydligt lättare i vissa avseenden i alla fall att lära sig. Men det här är väldigt svårt att lära sig jämförelsevis. Det tar lång tid. Tid, ja, pengar alltså. Du måste vara förhållandevis välbeställd i det historiska Kina för att ha råd att lära dig läsa och skriva. Och de som har den här kunskapen, läs- och skrivkunnighet, de blir väldigt dyrbara och viktiga. Och det här kan vi se att det under forntiden i Kina utvecklas en slags intellektuell elit som blir kända som mandarinerna.
en slags statliga byråkrater, för de får väldigt viktiga uppgifter i samhället att styra samhället och liksom tolka lagar och allt sånt. Och då behöver man vara läs- och skrivkunnig förstås för att kunna hantera en byråkrati och ett lagsystem. Så här kan man då jämföra Kina med Europa. I Europa så får vi ju i det här feodala samhället så har vi ju två stycken högre stånd, överklasser då, nämligen adeln, de här som från början var krigare, och så har vi präster, kyrkans män. I Kina har vi ett motsvarande system, men lite annorlunda. Vi har de här stora jordägarna och krigsherrarna som påminner om den europeiska adeln. Men sen istället för präster så har vi då de här intellektuella mandarinerna som den andra elitgruppen i samhället. Tillbaka till vad som händer i det politiska. Vi har de krigande staternas tid. Det är då den perioden efter att Zhou-dynastin rasar samman. Och krigande staternas tid är ungefär en 300-årsperiod. Från ungefär år 500 till ungefär år 200 före vår tideräkning. Och det typiska här är alltså att det inte finns någon enskild centralmakt i Kina, utan det är flera olika stater som konkurrerar med varandra och då håller på och krigar med varandra, precis som epokens namn antyder då, de krigande staternas tid. Det här varar ganska länge, alltså 300 år, och det här går också lite att jämföra med Europa under 15, 16, 1700-tal, när liksom Europa består av en massa olika stater som krigar och konkurrerar med varandra. Och det är från den här tiden som vi har det kinesiska namnet på Kina idag, Zhongguo, som ofta brukar översättas just med mittens rike. Och läser man gamla historieböcker så står det ofta att kineserna kallade sitt land för mittens rike, och det visar hur inåtvända de var, att de inte brydde sig om något annat än själva Kina. Det där är ganska missvisande. Zhongguo betydde från början staterna i mitten, eller mittens riken. Då, med plural, det är flera stycken. Och det var helt enkelt en beteckning på det här statssystemet. Att det fanns flera olika stater i mitten och de bråkade om vem som skulle vara dominerande. Så det har ingenting alls att göra med att kineserna skulle vara ovanligt inåtvända eller något sånt. Om det nu bestod av flera stater, varför kallar vi det här fortfarande för liksom Kina på något sätt? Är det inte rimligare att tala om det som flera olika stater? Ja, delvis är det en historisk förklaring då, att de här kommer att slås ihop det till rike igen. Men vi kan också lyfta fram att de faktiskt hade en kulturell gemenskap. Det här är fortfarande i norra Kina. Det innebär att de talar ungefär samma språk, även om det är olika dialekter förstås. De kan förstå varandra och de har den här gemensamma kulturella historien tillbaka till Zhou-dynastin då, med den här idén om det himmelska mandatet. Och det de krigar om kan man lite förenklat säga handlar om just vilken av de här staterna är det som ska lyckas få det himmelska mandatet, möjligheten att styra över hela området. De som till slut vinner det här efter 300 år är riket Qin, som vi ser där då, det röda territoriet. Jag ska titta lite närmare på det strax. Jag ska bara säga också att under de här krigande staternas tid så sker en väldig filosofisk och teknisk utveckling i Kina. Och det är bland annat från den här tiden som Kinas tre stora filosofier utvecklas. Det vill säga daoismen, konfucianismen och legalismen. Jag kommer inte gå in närmare på dem nu. Jag kommer presentera dem lite i en separat presentation. Men de är viktiga att känna till. Helt klart.
Ja, varför vann det här riket Qin då? Ja, jag tänker ta upp några faktorer bakom det. De är väldigt uppfinningsrika i Qin-riket. Nu plockar de egentligen många uppfinningar från de andra staterna, men de kombinerar allihopa. Och det de gör då, det är dels att de inför allmän värnplikt, så de kan ställa upp en väldigt stor armé. Det är det vi ser lite rester av i på den här bilden. Det är från den första Qin-kejsarens grav i Xi'an i Kina. Med de här terrakotta-soldaterna. När han dog så fick han en hel armé av soldatstatyer med sig i sin grav. Som skulle skydda honom i nästa liv. Liksom. Och där ser vi just en rest av den här, att de kunde bygga upp stora arméer. Så därför skulle kejsaren ha med sig en stor statyarmé i nästa liv. De utvecklar också ett meritsystem, det vill säga de minskar de här feodalherrarnas makt. Istället så belönas folk för sin duglighet. I Kinariket så börjar man just till befordra folk till generaler och till viktiga byråkrater ifall de visar sig dugliga och inte för att de kommer av en fin familj. Och i långa loppet så tenderar det att man brukar få lite mer kompetenta människor på viktiga positioner än om man ger folk en position för att de är födda med ett visst namn. Sen har vi också en politisk ideologi då. Det som Qin använder sig av är den här legalismen, som lite förenklat kan sägas vara en hänsynslös maktideologi. Idén i legalismen är att det gäller att stärka staten så mycket som möjligt. Så allting som kan skapa en stark stat ska man göra. Och det är precis det Qin gör, så deras stat blir väldigt stark och möjlighet att genomdriva det här ordentligt med värnplikt och meritsystem och besegra sina motståndare. Och det här kan också jämföras återigen med Europa. Tänk på de här staterna i Europa som på 1600-1700-talet blir dominerande, Frankrike och Storbritannien. De genomgår ju något liknande med att man mer börjar betona meriter, individuell duglighet och bygga starka statsbildningar. Så det är liknande som händer, bara det att Kina är ungefär så där 2000 år tidigare än Europa med detta. När Qin-riket vinner så upprättar de det första kinesiska kejsardömet. Mannen på bilden här blir just den första kejsaren. Han är känd i kinesisk historia som Qin Shi Huangdi, den första kejsaren av Qin. Och det är från den här då, staten Qin och Qin-dynastin som vi har det västerländska namnet på Kina. Alltså Qin, Kina. När första kejsaren gör flera saker som kommer att få betydelse. Qin-dynastin är ganska kortvarig, bara en sådär 10 år. Men han hinner genomdriva en massa saker som får stor betydelse. Det viktigaste är nog hans standardisering av samhället. Alltså, de här olika krigande staterna hade utvecklat lite olika skriftspråk. Även om de hade en gemensam grund så blev det lite olika varianter i olika delar. De hade olika pengar. Och ja, den första kejsaren gör är att han standardiserar det här. Alltså han beordrar att nu ska det bara finnas ett skriftspråk. Ett officiellt och universellt skriftspråk som alla måste använda. Och då får man helt enkelt rätta sina skrivtecken, sin stavning efter det. Han bestämmer också att det bara ska finnas en valuta, en typ av pengar. Och det underlättar naturligtvis handel väldigt mycket. Man behöver inte hålla på att växla mellan olika valutor. Han standardiserar också reservdelar på till exempel vagnar. Ifall en vagn gick sönder någonstans i Kina, då kunde man ganska med hjälp av standardiserade hjulaxlar kunde man liksom bara byta ut den här hjulaxeln direkt och sätta på ett nytt hjul utan något problem.
Och allt sånt här underlättar då, som sagt, kommunikation mellan landets olika delar. Det underlättar handel mellan landets olika delar. Och naturligtvis så underlättar det statens kontroll över landets olika delar. Den första kejsaren gör också sånt här som idag är ganska jobbigt. Han låter förstöra äldre dokument. Han har en idé om att historien ska börja med honom. Så ingenting som berättar om vad som varit tidigare ska få finnas kvar. Därför så låter han bränna en massa gamla böcker. Han lyckas inte helt och hållet med det här, för folk gömmer undan böcker. Men det här har skapat ett jobbigt källläge för det äldre Kina. Att många gamla skrifter förstördes av den första kejsaren. Han brukar också sägas vara den som börjar bygga den kinesiska muren. Det här stämmer inte riktigt eftersom det fanns... Så kinesiska muren var... försvarsanläggning mot de här nomaderna i norr. Och det fanns sådana liksom enkla mursystem långt tidigare än den första kejsaren. Men han låter bygga ihop dem till ett sammanhängande försvarssystem. På den här tiden så såg inte den här muren alls ut som den gör idag. Utan den kinesiska muren som vi kan besöka idag om vi åker till Kina. Det är en mycket senare konstruktion. Det kommer på 1400-1500-talet. Men den går, det är samma sträckning som det blir under den första kejsaren. Qin-dynastin är ganska kortvarig som sagt. Ungefär 10-15 år. Sen ersätts den av en annan kejsarfamilj som är känd som Han-dynastin. Och den är mycket mer långvarig. Den varar ungefär 400 år. Och är alltså ungefär samtida med romarriket i Europa. Han-dynastin grundas av en bondson som heter Gao Zu. Han, i likhet med många andra, är missnöjda med Qin-kejsarens hårda styre. Och när den här första kejsaren dör så leder han en revolt mot Qin-dynastin. Och ja, naturligtvis han är framgångsrik då. Annars så skulle han inte ha lyckats grunda den här Han-dynastin. Men det är det. Han lyckas kasta Qin-härskarna över ända och grundar sin egen kejsardynasti. Och här ser vi då det här himmelska mandatet. Om någon är framgångsrik i ett uppror, då är det ett tecken på att de har gudarna med sig. Och då har de legitimitet att grunda en ny kejsardynasti. Så Gao Zu är som sagt av väldigt, väldigt enkel härkomst. Han är ingen stor krigsherre eller någon fin familj. Men han grundar en ny kejsardynasti. Gao Zu och hans ättlingar i Han-dynastin, de försöker framställa sig som mjukare och snällare och mer respektfulla mot folket än vad Qin-härskarna var. Därför så lyfter de fram en annan filosofi också, nämligen konfucianismen, som handlar mycket om att man ska respektera varandra och härskaren måste respektera folket och så. Och det är under den här perioden som konfucianismen sprider sig och blir liksom så erkänd och utbredd i Kina att vi kan tala om det som liksom Kinas grundläggande kultur från den här tiden. Som jag visat på den här kartan så byggs också, eller den fanns väl tidigare, men den blir viktig under den här perioden i Sidenvägen. Den här långa perioden som Han-dynastin styr innebär att det är ganska stabilt i Kina och det är bra för handel. Så man börjar handla runt om, man handlar naturligtvis över vattnet ner mot Sydostasien och till Indien. Men också över land via den här Sidenvägen. Som då gör att Kina faktiskt under den här tiden har handelskontakter med romarriket i väst. Och de kände till varandra faktiskt och utbytte också ambassadörer och så. Men den här Han-dynastin kollapsar så småningom. Precis som romarriket för den delen. För Han-dynastins del så handlar det här ganska mycket om de här
jobbiga nomaderna i norr. Det är framförallt olika turkiska och mongolska folk. De är hela tiden i kontakt med Kina på olika sätt. Och när den här Han-dynastin har bildats, då organiserar de här nomaderna också ett slags rike, lite mer löst sammanhållet, men i alla fall. Det blir känt som Xiongnu i kinesisk historia. Och det här Xiongnu, när de kan hålla sams och arbeta gemensamt, då blir de ett väldigt farligt hot emot Kina. Håller på att göra räder in på kinesiskt territorium. Och för att skydda sig undan det här så tar de kinesiska kejsarna och hyr in andra nomadgrupper som skydd. Och ger dem liksom, ja, de får bo på den kinesiska sidan om kinesiska muren. Och så är idén att de ska hålla tillbaka de här Xiongnu. Och det funkar bra under ett tag. Problemet är att man måste hålla väldigt bra koll på de här så att de inte byter sida, förstås. Och här hamnar Kina i alltså ungefär samma problem som Romarriket, som också har det här med nomader som hotar och gör på ungefär samma sätt då, att de hyr in andra nomader för att hålla tillbaks de första nomaderna och så. Och när vi då samtidigt får en övertung byråkrati, statsförvaltningen i Kina expanderar jättemycket, massor av olika byråkrater. Det blir till slut väldigt, väldigt svårt för kejsaren att hålla koll på den här byråkratin. Och då breder korruption ut sig, att olika byråkrater kan sitta och utnyttja sin position på olika sätt för att få personliga fördelar. Och då blir systemet korrumperat, kejsaren förlorar kontrollen och då efter ett tag så kan folk börja göra uppror. Inte minst då förstås de här nomaderna som man har hyrt in för att hålla tillbaka andra nomader. Som sen då kan göra uppror och börja ta över egna områden. Och då upplöses riket mer och mer. Och i början av 200-talet i vår tideräkning så rasar liksom hela den här Han-dynastin samman. Så Han-dynastin försvinner alltså ur historien efter sisådär 400 år. Men de här första liksom kinesiska kejsardynastierna, de får ändå en väldigt betydelse. Och det är från det här som vi kan se den här kinesiska kontinuiteten. Den ska inte överdrivas, som sagt. Det finns de här olika dynastierna rasar samman, ersätts av nya. Kina går igenom olika perioder av splittring och så. Men någonting som ändå återkommer är att när det upprättas en stark central regering igen, då återtar de i princip de här grundområdena som fanns, som var Kina under Han-dynastin. Och därför så går det ändå att tala om att det finns en kontinuitet här i kinesisk historia. Det här kejsardömet återkommer gång på gång. Och ja, vad är det som möjliggör det egentligen? Några faktorer som går att lyfta fram som grundläggs under Qin och Han-dynastierna, det är bland annat det här skriftspråket, det universella skriftspråket. Folk i olika delar av Kina talar lite olika språk. Det är skillnad på språket i norra och södra Kina. Det är också då att det kommer in andra folk som turkar och mongoler. Så. Men skriftspråket är universellt och det gör att man kan kommunicera på skriftspråket även om man inte förstår varandra när man talar med varandra. Och det här är någonting som blir en viktig sammanhållande faktor. En annan sådan är förstås kejsaren som symbol för enhet. Man har haft en kejsare i 400 år och det är naturligtvis någonting som lever kvar då. En idé om att ja, det finns en idé om att ha en kejsare. Det är inte tillräckligt förstås. Återigen, vi kan jämföra med Europa. Där har vi ju det romerska kejsarriket som var i några hundra år. Som också fungerar som en symbol för en enhet. Men där i Europa inte är tillräckligt för att skapa ett enat sammanhållet europeiskt imperium. Vi kan gå vidare och titta på då den kinesiska kulturella samhörigheten. De här kejsarna, i synnerhet i Han-dynastin, var bra på att bygga just en
slags gemensam imperieidentitet, att alla olika folk som ingick i det kinesiska imperiet, de var viktiga, de fyllde viktiga funktioner och så. Och det är också någonting som lever kvar då, att även om vi är olika folk då, vi är kineser, vi är nordkineser och sydkineser, och vi är turkar och vi är mongoler och sådär, så har alla en plats i det kinesiska imperiet. Det fanns inte en, i alla fall inte formellt sett, någon diskriminering på grund av etnisk tillhörighet eller så. Några som spelar en viktig roll för återskapandet av kinesiska imperier längre fram, det är de här mandarinerna, de byråkraterna, intellektuella. Dels är ju de som håller på och skriver historierna och därmed bevarar minnet av kinesiska kejsardömet. Dessutom så är alltså mandarinerna, vad jobbar de som? Ja, de är byråkrater. När det kinesiska kejsardömet splittras upp så får de då jobb hos olika små furstar och så. Men det är inte liksom riktigt lika häftigt som att vara en viktig byråkrat i ett gigantiskt kinesiskt imperium. Så de här mandarinerna håller ju hela tiden på och pratar om och lägger fram idén om det enade kejsardömet och uppmanar då de krigsherrar eller härskare som de arbetar för, att du måste se till att bli den nya kinesiska kejsaren, återskapa det kinesiska kejsardömet och så. Så de håller hela tiden på och pushar för att se till att det ska bli ett nytt enat kejsardöme. För det har de själva intresse av, de får mer makt och inflytande då. Slutligen så kan vi också lyfta fram att under Han-dynastin så har liksom Kinas inland i stort sett avmilitariserats. När Kina har blivit en enad stat, då finns ingen poäng i att ha någon jättearmé. När värnpliktsarmén som Qin-riket hade, den fyller liksom ingen funktion längre. Utan istället så har man en professionell armé som är då ute vid gränserna där hotet finns. Det finns inte i inlandet. Det här innebär att dels då armén är mindre än det var under de krigande staternas tid, men också att få den som lyckas få kontroll över militären har väldigt stora möjligheter att erövra stora delar av Kina, just för att i inlandet så finns inte så mycket organiserat motstånd. All militär är ute vid gränserna, så det är de som kan slåss om saken. Och när någon av dem vinner, då går det att återskapa ett enat Kina förhållandevis lätt.